Helene Ripa, nominerad till årets kvinnliga idrottare här på Parasportgalan 2019. Hur känns det? Jättespännande och jättefint sällskap. Så att det här, ja, jag håller tummarna. Jag är inte alls säker på att det här är något som jag tar hem idag. Vad har du för förväntningar på kvällen annars i stort? Att ha en trevlig kväll, träffa människor, prata. Det är alltid trevligt att gå på gala och få träffa likasinnade och kanske lite nya bekantskaper. Du har ju varit på Parasportgalan förut, är här igen. Skulle du säga att du ser någon utveckling i uppmärksamhet och så här kring den här galan? Kanske kan jag säga att det, nu var det några år sedan jag var här, men det, jag tycker ändå att det känns lite som att den har fått lite mera uppsving och att den liksom ändå syns lite mera. Jag skulle dock vilja att den blev ännu mycket större och att det syntes ännu mera förstås. Men det är en bra bit på väg. Ha en underbar kväll. Tack så mycket. Tack.